Så, nej, jag tänkte ha mig själv som en speakerröst. Ser ut som jag sitter och pratar telefon med någon. Jo, jag tycker att det är konstigt det här med Kanal 5 som visar Böda strand. Och jag tycker att de visar så lite av själva stället. De är så fokuserade på folk som ska dricka öl när de sätter upp tält och sådana saker. Alltså Böda är extremt stort. Alltså, bara när man kommer in så är det ju tre filer. Och när man kommer in så är det restauranger, ICA, en mängd bord, det är kläder. Och på vägen ner till, som jag kan visa här. Här har vi en minigolfbana. Ska jag visa snart. Där är den. Och sen så långt där borta har de en pool. Liksom. Och här har ju de ett cyklar. Av anledning till att jag tycker det är så konstigt. Jag tycker att de inte visar upp hur extremt stort det här stället är. Alltså. Jag ska gå lite med. Och hur nice det är liksom. Ja, jag måste ju gå in säkert en bra bit över 1000 personer som är här. Och det är verkligen som en charter. Inte den här som man säger. Det är som att komma till en charterort, vad det nu kallas. Och det tycker jag är. Jag tycker inte det framgår i programmet. Det som framgår det är att man ska ta fram någon som verkar ha. Ja, jag ska inte säga någonting om IQ eller någonting här, men det känns som att det är sådana saker som är så fokuserande på om man får upp en husvagn eller inte. Så här. Tycker inte, det har inget prat om stranden överhuvudtaget. De kör med en drönare över, men det är allt. Så, ja. Unbelievable.